är nu vid Attlungsta golfbana. Den ligger 5 minuter från Hamar. Hamar var en av världsorterna under OS 94. Banan ligger intill Norges största insjö Mjösa och har kommit att kallas för Diamanten vid Mjösa. Attlungsta har normalt säsong från 1 maj till mitten av oktober och banan är mycket populär bland norska golfspelare. Det är dels för sin kvalitet och variation, men också för sitt unika och natursköna läge. Min spelpartner för dagen heter Lars och han jobbar som alltiallo här på Attlungsta. Du får en par 72-bana med 5 forskjellige utslagssteder. Det är alltid fint vær här. Banan är lagt till akkurat det stedet här på grund av regnet går som regel inlands eller följer Mjøsa. Och när vi ser runt oss så är det både Mjøsa och omgivelsene runt oss på banan generellt. Det ger en sån ro i kroppen. Men du, vilket hål. Ja, det här är pent. Det här måste ju vara ja, i varje fall Norges finaste. Bra slag. Thank you. Jag var inte med på att när jag kom hit till Attlungsta att jag skulle tro att jag var i Skottland. När man tittar ut på vissa hål så ser man det fina gula gräset, man ser åkermarken längs med sjön. Otroligt, otroligt vackert. Bra lag. Förutom en härlig 18-hålsbana så har Attlungsta en hel del att erbjuda. Bland annat ett akvavitbränneri med en historia som sträcker sig från mitten av 1800-talet. Vi liker att kalla det för destinationen Attlungsta. Vi har i tillägg till golfbanan självklart så har vi Attlungsta bränneri som har en fullvärdig restaurang med verkligen god mat. Vi tillbyr också övernattning på golfbanan här med 5 dubbelrum, eget bad på alla rummen och ett felles köken och uppehållsrum. I första etage på i det samma huset där så är det ett fullvärdigt sällskapslokale med plats till vi har varit 100 stycken där. Så och ett ordentligt stort köken som man kan verkligen ha ett ordentligt kalas där. Och där hvor skibladene lägger till på brygga här så är det många som har också haft bryllup så det är ett ställe hvor du kan göra mycket annat än bara spela golf på. Har du spelat Attlungsta? Den är verkligen lika vacker som jag har hört talas om och jag förstår varför de kallar banan Diamanten vid Mjøsa. Det jag också gillar med den här anläggningen det är att du inte bara har golf. Du kan bo på anläggningen, du har destilleriet och du har fantastiskt bra mat.